God morgon guys och varmt välkomna till en ny vlogg. Och det är inte vilken vlogg som helst, det är julafton. Men alltså, jag älskar julen, men alltid det bästa som finns. Jätteskumt, jag vaknade 05.00 i morse och kunde inte somna om. Strax innan jag drog hemifrån till gymmet så ringde faktiskt Filip och sa, ja men vi pratar kanske 5 minuter. Vet jag bara, att få höra hans röst det första jag gör på julaftonsmorgonen, bästa julklappen ever. Så vi började dagen bra. Som sagt, drog till gymmet, var där 08 när de öppnade. Körde ett nice arm- och ryggpass. Klockan är 9:15 nu, är på väg till min syster som bor jätte nära mig. Ska lasta in henne och hennes 3 ungar i min bil. Sen ska vi ut på landet. Mamma är redan hos morfar, hennes kille, mina 2 bröder. Vanna kommer imorgon, förhoppningsvis morbror, hans familj. Jag tror det kommer bli en riktigt nice jul. Dock jag är lite orolig för att min bil har så mycket packning. Så att, alltså så har min syster typ mer än en väska, då kommer det typ absolut inte få plats. Så att vi får se hur det kommer gå med all packning. Alltså så här, det är så mycket grejer här. Jag kan ju inte packa, så att jag har ju fyllt en hel resväska för 2 nätter. Vi har 4, alltså så här, sprängpackade kassar med mat. Bell måste ju vara i sin väska, den måste liksom vara fastkopplad. Jag har min ryggsäck. Jag har 2 stora IKEA-kassar med julklappar till syskon och så. Det här ska bli intressant. Vi är ute på landet nu, men vet ni vad? Vi ska faktiskt redan dra. Ja, yeah. Går ut först hjärtat. Jag ska slita med mig en av syrrans söner. Det är så att, oj vad blått ljus. Jag hade ju som en liten, vad ska man säga? Inte giveaway, men liksom, jag nätshoppade i en video. Beställde julklappar till mina följare. Och det här är så stört. En av dem som jag då valde, så här slumpade fram. Hon bor i samma lilla liksom håla där jag fira jul. Så att jag skrev till henne och bara så här, hejsan, du är en av dem, vad ska man säga, utvalda. Får jag snälla lämna över presenten, eller ja, julklappen personligen, istället för att posta den. Och det var jätteokej för henne, så att jag är ju världens gladaste. Så att vi ska till ICA här i centrum, eller vad man ska kalla det, och leverera en julklapp till en av er guys. Fett roligt. Här har vi julklappen som ska iväg. Alltså jag kan ju inte skriva snyggt, den saken är klar. Vill du hålla i den? Visst vet du att morbror Amir brukar prata med kameran på YouTube? Visst vet du det? En av dem som brukar titta på mig, vi ska åka och ge en julklapp till henne. Och säga god jul och ge henne en present. Inte den här presenten? Ja, den presenten exakt. Tror du hon kommer bli glad? Ja. Det hoppas vi. Morfar bor alltså löjligt nära centrum. Det så här, man tar bilen. Vad sa du hjärtat? Vad är det för present? Vad är det för present? Ja. Det är en jättefin sminkspegel med lampor och sånt. Och så är det touchskärm och jada jada. Så jag hoppas hon blir glad. Vi ska svänga in till höger här nu. Och så skulle vi ses prick 12. Ja men utanför ICA. It was at this moment that he knew he fucked up. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling. Mamma, var är du? Det här huset är så stort guys, det är hemskt. Alltså man hittar inte folk ibland. Och Safiro, kan du också säga god jul? God jul. God jul guys. Hallå mamma, vet du vad? Jag mötte upp den här följaren som skulle få en julklapp. Vet du vad hon berättar? Alltså världen är så liten. Inte nog med att hon bor här. Hon bara, min mamma klipper din morfar. Så jag skulle hälsa från Kristina, tror hon hette. Och mamma bara, Kristina. Nej men det är inte någon som jag har klippt mot. För det är typ gud vilken ful typ driver ni. Ja men den andra. Men tejpen lossar inte. Fastnar inte. Ja den andra typen fastnar. Men du hade fullt papper. Vad sa du Safir? Jag bara, du hade fullt papper, så var med den riktiga. Jag hade inte fullt papper. Mitt papper var jättefint. Jag sågade Safirs tejp. And what about it? Åh vilken fin t-shirt. Kolla så här, kolla vad gamla tapeter. Speciellt vinden här, alltså alltid jätte old school. Vart är barnen? Kolla på tv just nu. Ungar, ska jag koppla in tv-spelet till er? Ja!
Guys, så jävla illa. Jag börjar pensla skinkan med senap på ägg. Och så inser vi att vi har ingen ströbröd. Men Safira har precis varit på en liten promenad till affären och köpt ströbröd. Jag erbjöd mig att skjutsa Safir med bilen, men han ville verkligen inte ha skjuts. Han ville ursäkta! Det gjorde du inte, jag gick med mina två ben själv. Nej, jag erbjöd inte honom skjuts. Jag kanske borde med tanke på att det är jul. Men jag känner att jag har gjort mitt för år. Jag körde hit syrran och alla barnen. Jag är klar. Jag kan pensla skinkan. That's it. Hallå, jag lägger på mycket så här sena, för det är gott. Äter inte du julskinka? Hör nu vad mamma säger, det är ju något fel. Vadå, har du aldrig gjort det? Men du håller väl inte på att bli sån här vegan? Bra. För då har vi inte släkt. Ja, men du skulle våga lägga upp det här. Vad sa du? Du skulle våga lägga upp det här. Vilket då? Vegan head. Var du inte vegan? Nej, men Therese Lindgren power is my attack. Men mina följare är fattiga att jag driver. Jag antar att alla som följer mig har lärt sig vid det här taget att 90% av det som kommer ur min käft, det ska man ta med, inte en nypa, med typ ett badkar salt. Minst. Det är inget fel på veganer, de är säkert jättesnälla. Säg att han slår in din julklapp där inne. I have ears. Kan ni stänga? Jag håller på med. Vadå? Men ska du inte säga hej guys? Vad du snygg och våret. Har du klippt den? Ja. Nice. Åh, för att det är jul. Nej. Jag klippte mig i... Oj. Retard alert. Jag klippte mig för julbordet där också. Rosset. Mamma, den är klar. Nice. Har du ställt in temperatur på ugnen också? Som en melodi. Jag ser verkligen Jewish ut. Happy Hanukkah. Filmar den? Nej. Jo, den filmar. Nej. Jo. Hur vet du det? Det står ju räck och så blinkar en röd prick. Det tar vi inte med. Julskinka finns ju. Fast jag ser väl lite Jewish ut. Det är väl inget fel på det? Kort till. Aha. Bell, säg hej guys. Säg hej guys, Bell. Okej, hej guys. Nu är vi här på julafton. Hos morfar. Alla håller på att laga mat. Jag sitter bara här och chillar. Någon i familjen måste se bra ut. Och det är inte safe. Kan man bli störd i sitt vloggande? Ah, ja. Annars då? Fast det är ju ändå en halvtimme. Okej, kan du kutta? Måste du ladda den? Nej, bara visa först. Ah, ja, vi sitter här på julafton. Kan folk vara tyst när jag vloggar? Jag är liksom på att göra content här. Men Amir, då får vi nästan ta julklapparna efter det. Nej. Content creator. Efter julklapparna. Det är inte som när vi var små att alla får träffa. Om det finns någon 30-plussare med stabil ekonomi så är det bara att kontakta mig. Via Gmail. Skulle du åka snart? Ät msn.com. Man är lite söt. Eller ät live.se. Ska de åka snart? De pratar inte med mig. Jag bara, ni når mig på Playhead. Gud, dina följare vet inte vad Playhead är. Du ska inte prata med mina nu. Alltså, varför skakar hon så mycket? För att jag är en chihuahua. Nej, men hon är ju absatt. Nej, men. Ja, vad äter vi, Amir? Va? Vad äter vi? Vi äter vörtbröd med skagen och ost. Och smör. Choices. Det vi alla har väntat på, maten, egentligen klar. Nej, jag har plockat en del. Dock har jag börjat med fisk och sånt och sen kött. God morgon guys, det är juldagen och jag har startat den på bästa sätt. Min morfar är en gammal tyngdlyftare, faktiskt jättestolt, hela vinden full med pokaler och allt vad det heter. Så att jag frågade ju morfar, kan vi gymma under jul? Så att jag har gymmat med min morfar, en av mina bröder och min syster. Det var fett roligt. Så att shout out till Örsundsbros styrketräningsklubb. Fett tacksam för att jag fick komma. Asnice gym. Vi har kört axlar, bröst. Mina syskon körde exakt samma passövningar som jag gjorde. Ska bli kul att se imorgon hur det känns för dem i axlar och bröst.
Nej men de var jätteduktiga. Alltså såhär, de gjorde allt jag gjorde. Samma antal repetitioner, set, jada jada, rubbet. Riktigt nice. Hemskt mycket hej. Det är folk överallt här. Mammas bror, hans fru. Alltså nej men såhär, vi är några stycken. Hur många är vi nu? Om vi var 10 igår typ. Morfar, hur många är vi just nu? Vänta, 4 syskon. Aminas 3 barn, då är vi 7 pers. Vänta, 7. Vanna 8. Vänta, Vanna 8. Mamma Jimmy 10. Morfar 11. 12, 13. Jag tror vi är 14 eller 15 pers. Hur var det? Hur var det? Hur var det? Ja, du är med. Hej. Nej men gud, hur jag råkar slå. Du får inte göra på mig. Självklart. Du har ingen val. Där, ja. Du var inte lika blyg som Ella. Vilka mer har vi här nu? Vanna är här. Oj, hej. Jagar du Bell? Nej. Jo. Syrran sungat hand om Bell. Jag har knappt sett henne. Nej, kom hit. Jag orkar inte. Är det mat snart? Jag tror det är mat snart. Hon har en ny rättegång snart. Hennes förmyndarskap, hon är omyndigförklarad. Hon är omyndigförklarad. Varenda krona hon drar i klanten. Sen delar han utveckling. Hon är färdig mjölkad. Är inte här? Där uppe! Let's go, girls! Så Amne, hur tycker du den här julen har varit? Iconic. Ja, visst! Vad tycker du, mamma? Vad tycker du om vad? Vad tycker du, hur tycker du den här julen har varit? Asbra! Copyright, copyright! Vadå? Nu lär jag fråga till julen här. Jag tar mitt glas. Du dricker mitt glas. Nej, nej. Louise Strandberg. Inte din kompis? Ja. Jo, Lollo. Lollo, jag tror... Hej, Lollo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Är Lollo kvar? Jag har träffat Lollo. Säg Isabel. Isabel. Swisha mig. 07. Men ska... Amir är ditt största fan. Beklaga, jag är jätteledsen för allt du har fått se. Är ni med på Jetsy? Jo, jävlar, han är med. Så att vi spelar Jetsy, kolla. Vad tycker jag? Och Amir. Alla säger hej till vloggen. Vinka. Va? Livestreamen ska vinka till vloggen. Vänta, vem ska vinka? Livestreamen. Kan alla... Oj, vänta. Det är vi tre. Det är kul till min skull. Vänta, så här. Vi kollar. Kan alla vinka i chatten till vloggen? Vinka i chatten. Oj förlåt, nu vet ni var med. Så vi börjar om. Vinka i chatten i vloggen. 4 sekunder. Där, vi har en vinkning. Så jag har alltså en livesändning på Safir in the Ruffs Instagram. @Safir in the Ruff. Ska vi ta Risa Lovanna? Vanna was not having it. Heter du Risa Lovanna? Nej. Va? Varför då? Okej, jag bara spottar. Men att du är risinsröta? Nej. Give it to your man. Nuppi. Amen, min laddare. Jag vill bara påpeka ännu en gång ifall jag klippte bort det förra videon. Att om det finns en kar. Ifall det finns en kar. Och sen? 25 plus. 14 eller 2. 30 eller 25. Vad fan är det? Kan du mata mig? 4 stycken. Plus två. Ifall det finns en kar. 30 plus. Dem också. För det är större chans att få en femma när det står tre. Som tycker att jag ser lite telebombastic och Mr. Fantastic ut. Vänta.
Vad kul när vi kollar där imorgon. Så hör av er till mig på Instagram. Fast in the rough. Så här är det, klockan är exakt 19.32. Vi käkade en väldigt tidig middag. Ja. Vi käkade typ en tidig middag, sen lunch här vid typ 4, halv 4. Började liksom dricka lite då. Ja, det var jättebra. De här två herrarna, bröderna här, you shall see them. What's the career? You know what's the matter with career? About to get jacked in the air. Put your water in my hands in the air. Hands in the air, put your hands in the air. If you get a man, I'll the hands in the air. Never give an act because it's my kid. This is good, my hands in the air. I swear, words to draw near, but it's a little near. My face is tattooed. I swear, watch them, I said. They look like I'm Gucci, but never shop there. Nu är klockan 19.33. I'm gonna be next in line. So fill in the roof. How you doing? I'm in the roof. Period. Amira Krupi AB. Hör AB. Aktiebolag. Hur mår du? Ska du säga godnatt till vloggen? Nej. Men måste jag avsluta? Nej. Men måste du avsluta imorgon? Nej. Jag kan säga godnatt till imorgon. Vanna, vill du avsluta vloggen? Tack för att ni ville följa med oss en underbar dag. Vad du säger nu? Jag filmar bara din överkropp. Filmar du? Bara din överkropp. Blackpink is revolution. Hej guys, det är, vad blir det? Annandag jul kallas det väl? Hur som haver är hemma igen. Jätteskönt. Alltså det blev lite festligt igår kan man säga. Jag avrundade juldagen med att spy ner alla mina kläder, golvet i sovrummet där jag, Vanna och Safir sov. Shout out till min lillebror som så här, hjälpte mig somna gott. Tog undan alla mina kläder. Skurade... Safir, så fint av dig. Vanna, jag vet att du hade gjort detsamma om inte Safir var där. Men som jag sa till dig idag, blod är tjockare än vatten. Det var inte mer än rätt att Safir fick ta tag i det. Idag har mamma, morfar och mammas kille Jimmy varit här och sett min nya lägenhet för första gången. Jätteroligt, fick bjuda på lunch, lite fika, snacka skit och bara så här. Mingla, hade det trevligt. Ja, har faktiskt haft bakisångest. Jättejobbigt, usch. Kom till och med lite tårar och då är det så här, då har jag ångest på riktigt. Om inte så här, tårarna orkar hålla sig tillbaka. Men jag pratade lite i telefon med Filip. Blev världens gladaste av att höra hans röst faktiskt. Och så handen på hjärtat, det kändes mycket bättre efter jag hade fått prata med honom. Ja. Ska in i duschen nu tänkte jag. Skölja bort ansiktsmasken. Sen ska jag se slutet på Johan Falk. Och sen sova. Det vart som ni märkte kanske inte så jättemycket sammanhängande filmande. Jag kände så här. Jag filmar lite då och då under julfirandets dagar. Sen vill jag såklart fokusera på att så här vara med familjen, chilla med alla andra. Jag tror ni förstår. I alla fall, tack snälla för sällskapet. Vi syns som vanligt supersnart igen med en ny video. Bye guys!